Idag ska jag på en hårkonsultation. Nej, men det vet jag att det är rätt ord. Hårkonsultation. Man kollar håret. Jag har ju tappat typ 70% av mitt hår senaste åren. Alltså jag har ju hår. Jag menar ju inte att jag är flintis. Mammas hår har ju gått och dött helt och hållet. Men jag har ju inte så mycket hår on the side. Hon hade ju världens tjockaste, starkaste hår förut. Sen när hon blev deprimerad så tappade hon allt hår. Jag är ju van att ha ett långt svall. Om vi säger så här. Bibs har försökt med liksom att hitta produkter som är bra för the hair. Hur ska jag hitta här? Hur ska jag kunna liksom vara... Jo, men vänta. I sektion A13 här bak ska jag bara hitta... Alltså, det är liksom... Nej, men jag är ju som en liten salong där. Det går ju inte. Så att jag står ju varje vecka och... Ja, måste man testa nu då? Det här är som att vara i en shop utan en butiksbeträde. Det är ingen som kan hjälpa mig hitta det. Jag vet att jag håller på att bli Kristina Skolin och Pernilla Wahlgren. Men liksom... Det är inte samma sak som att samla på fjärilar eller ananaser. Ska du också få hårkonstellation, Dino? Jag tycker ingenting är fel på mig. Vad fan, Instagram väl är ingång. Men jag tycker att det är väldigt kul med så här, experimentera mer med hår och make och naglar och allt vad det är. Hej! Hej! Förlåt, är det här man gör hårkonstellation? Oj, förlåt, Dino, kom hit. Är det här man gör hårkonstellation? Yes. Får man ta med sig hund? Vi ska ta och titta lite grann på hur det ser ut i din hårbotten. Mm. Och gud, det här är säkert. Tycker att det ser äckligt ut? Ja. Men här kan vi se att det finns fullt med hårsäckar. Det var ju skittrevligt där. Alltså. Alltså det ser ut som pubeshår. Nej, men så läskigt var ju inte det här. Bland det äckligaste jag sett i hela mitt liv. Men ändå är supertrevligt. Hon var ju jättehärlig, tyckte jag. Alltså, de är ju så roliga. Vill du se fortsättningen så kan du klicka här för att komma till hela avsnittet. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal, och det gör du via den här knappen. Vi ses! Hej då!